Du, Mikael? Ja? Jag ska spela en sång för dig som min mamma lärde mig när jag var liten. Ryslull, lilla palt, leka får du sedan. Alla musbarn överallt, sover alla redan. Somna satt i vackan du, jag ska inte störa. Räven sover också nu, med svansen under öra. Det var väl en vacker visa? Ja, det dög väl. Vill du höra den igen? Ja, du gör som du vill.